Du tar läget mot lök nu va? Mm. Nej, jag hoppas inte det. Ja, vad är det på väg till en ny video? Ja. Och den här videon är sponsrad utav Lökish. Lökish? Lökish. Som ni såg på titeln och redan förstått så ska vi äta en lök. Försöka. Ja, shit alltså. Utan att dricka. Och den som ger sig först har ju förlorat och den som inte ger sig först har ju vunnit. Men jävlar ska vi löka tillsammans nu då! Fan. Nej men vi kan ju börja i alla fall och fixa upp den här i alla fall. Alltså jag vill inte! Nej du, nu ger vi inte med oss här nu. Vad är reglerna då? Ja det sa ju. Äta tills den andra ger upp. Jag kommer säkert spela på bordet. Ja då får du göra det. Dude for the win! Yes! Och innan vi börjar gråta och förnedra oss själva så vill jag att ni gillar det här klippet, delar klippet, ge det en fet like! Skålar vi med löken då? Fuck, oh, jag vill inte det här, så shit. Okej. Okay. Okay. 3, 2, 1. Det var jätteäckligt. Men det var inte jättegott heller. Åh fy fan, vad äckligt. Det var nästan värre än wasabi. What the fuck? Har du kunnat svälja den? Nej. Har du? Nej, jag kunde. Det är som en morok. Åh fy fan, vad ska jag spotta då? Svälle, svälle. Vad du vet! Du fick en bra bil. Åh, skit på det! Du tar läget mot lök nu va? Mm. Nej, jag hoppas inte det. Det var inte jättegott. Går jag med mig? Slämmigt men mättande. Jag har svar nu. Vad fan? Ja, jag har gjort det. Och nu ligger det i magen och svider. Jag är okej va? Hur fan vad är det? Lite vatten har du skadat. Ah, för fan vad är det? Hur fan vad skadar den? Ja, då får du göra, då leder jag ju. Jag är ännu svårt. Jag är så svårt då. Nej, nej, nej. Alltså det är jul, det är asäckligt. Det är sjukt att gråta. Mm. Jag vill aldrig äta lök igen i mitt liv. Åh, jag tror fan vad äckligt. Ja, det var inte jättegott. Nej, bara ge dig. Jag äter som ett äpple. Ja, fuck it. Yes! Det gör jag. Äh! Ja, det var jättegott. Jag måste ju sväga här. Ja, det var fan gott. Det bränner ganska gott i käften faktiskt. Jag svarade inte. Nej. Tror du? Med klyftan. Vi lär vi ska köra vitlök nästa gång. Ge en fet like, kommentera vitlök. Ja, bra jobbat. Nej, det var fan inte gott. Nej, det var, det var fan inte gott. Usch. Men du kom längst i alla fall. Ja, och nu har jag ont i magen. Ja fan, alltså det ligger ju ändå äcklar sig. Fan vad vi är i kassa ändå. Ja men det är vi. Alltså det var inte äckligt. Det går ju, alltså du tuggar ju bara det. Mm. Det är som att försöka äta en morot. Mm. Man sitter bara och tuggar. Det var det. Så ni får det bäst helt enkelt och så ses vi i nästa video. Peace out!
can't keep me down. Lost my thoughts, feel like I could drown. Oh no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go, where I hear the sound. All on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, cause I don't